Jag vet att jag skamlöst tar mannens perspektiv i den här frågan och jag vet att det brukar väcka reaktioner, så jag inleder med en allvarligt menad triggervarning. Men med det sagt så tror jag att det kan vara bra att ibland få höra sånt som man inte gillar. Precis som man kan bota sin spindelskräck genom att låta sig exponeras för spindlar, så tror jag att man kan komma över andra rädslor genom att exponeras. Till en viss gräns. Ni kommer säkert ihåg när Hennes och Mauritz använde Anna Nicole Smith som underklädesmodell år 1993. Det sägs till och med att en man i Norge körde av vägen när han följde en skylt med blicken från sin bil. Jag tänkte att i Sverige har vi kommit längre. I Sverige skapar inte lite naken hud eller lite kvinnliga former någon kalabalik. Inte manlig hud heller förresten. Men det är nya tider nu. Vi fick två signaler år 2013. Svenska Dagbladet berättar om hur riksdagens vice talman plockar ner G.E. Schröders målning Juno från riksdagens gästmatsal på grund av att hon hade bar överkropp. Och FN satte en skärm framför en marmorskulptur föreställande en man på grund av att stimulanspaketet, eller vad man nu kallar den där utrustningen för, var exponerat. I båda fallen skyllde man på islam. Angående Juno säger en anonym uppgiftslämnare till tidningen att man måste ju tänka på de utländska gästerna, speciellt de från muslimska länder. Angående den nakna mannen skriver tidningen: tanken att de iranska diplomaterna skulle mötas av denna nakenskulptur blev tydligen för mycket för både FN, EU och Schweiz som organiserar samtalen. Tittar man på hur samhället har förändrats från det glada 80-talet fram till idag, så råder det inga tvivel om åt vilket håll vi rör oss. Hennes och Mauritz har igen skapat rubriker för att de säljer underkläder med affischer. Och denna gång har det väckt en diskussion om att vi helt enkelt ska förbjuda sexistisk reklam. Idag får man sätta upp vilka affischer man vill, och det som anmäls till reklamombudsmannen kan eventuellt behöva plockas ner. Istället vill man nu instifta ett råd som granskar reklam innan den sätts upp. Om rådet finner reklamen sexistisk kommer den inte upp. Jag personligen misstänker att man kan lura systemet genom att kalla reklamen för konst, eftersom det idag både sitter illustrationer av helnakna kvinnor och helnakna män på väggarna i tunnelbanan. Men jag lägger mig inte i politiken. Min observation är istället att det är frånvaron av naken hud som skapar sexualiseringen av kroppen. I olika delar av världen betraktas olika delar av kroppen som hemlig, och i en miljö där det är socialt accepterat att visa en kroppsdel är det inte kränkande att visa den kroppsdelen. Vi har alla sett varianter på skalan, från unisexbastun i Tyskland via 80-talets topless-badande i Sverige till stränder där antingen kvinnor inte är välkomna alls eller måste ha heltäckande kläder. Det är givetvis tryggt att stänga in sig, men det är i utmaningarna vi växer. Slut på triggervarning.